långt i alla fall. Han var nämligen chefredaktör och ansvarig utgivare på Värnamo Nyheter. Nu måste jag kika på honom så jag säger rätt, för det är många titlar. Nu är han då redaktionell chef för Hallpressen. Och han nickar och då betyder att jag hade rätt. Och då kan jag få presentera också. Välkommen upp på scenen, Lars Alknä. Tack. Kära alla. Jag fick en anonym uppmaning för detta tal att inte tjata om rasism och annat trams. Så nu har jag skrivit om hela talet till ett stolt nationalromantisk hyllning till Sverige och svenskarna med utgångspunkt i stormaktstiden. Fast det blev inget bra, så ni får hålla till godo med det ursprungliga talet. Nu börjar talet på riktigt. En gång för ganska många år sedan så ringde det på dörren till en av min pappas vänner. Hej, vi går ut med ett budskap i all världens länder. Du ska älska dig nästa så som dig själv. Pappas vän funderade en kort stund innan han svarade. Då måste jag nog lära mig att älska mig själv först. Jag kom att tänka på den här historien när jag fick förfrågan om det ärofulla uppdraget att hålla talet här i Appladalen på nationaldagen. Jag tackade ja och började fundera över mitt förhållande till nationalismen och till Sverige. Spontant skulle jag nog säga att jag är motståndare till allt vad nationalism heter och all propaganda som förs i dess namn. En propaganda som bygger på att det finns ett vi och ett dem. En propaganda som för fram den egna nationens överlägsenhet. En propaganda som firade oroväckande triumfer i förra söndagens Europaval. En sådan egoistisk och osund nationalism vill inte jag vara en del av. En sådan nationalism är inget som jag vill bidra till firandet av. Och hade det varit en sådan nationalism som vi hade samlats här idag för att fira, då hade jag tackat nej direkt. Men att ha en känsla för den egna nationen är inte detsamma som en vulgär nationalism. Tvärtom, känner du dig trygg i din nationella känsla blir inte andra nationer och dess kulturella uttryck något hotfullt och skrämmande. De blir en möjlighet och något som berikar, bara du är öppen för att ta in dem. Precis på samma sätt behövde min pappas vän lära sig att älska sig själv för att kunna älska andra människor. Känner du dig trygg i din nationella känsla, då blir inte andra nationer och dess kulturella uttryck något hotfullt och skrämmande. De blir en möjlighet och något som berikar, bara du är öppen för att ta in dem. Vi har nog alla hamnat i det där ibland, att inte vara riktigt vän med sig själv, att inte riktigt veta vem man är eller vad man vill med sitt liv. Det är en känsla av frustration, ensamhet, maktlöshet. En känsla som är så lätt att rikta mot omgivningen istället för att rannsaka sig själv. Det är då vi behöver hjälp. Det kan vara terapi, en vän att prata med eller en förändring i ditt liv. Något som hjälper att acceptera dig själv som en människa med fel och brister. Men den svenska nationalismen tycks inte vara riktigt vän med sig själv. Mindre grupper försöker ta sig rätten att definiera vad den svenska nationen är och vad den står för. Men trots tafatta försök med vikingarock, sillamackor och missbruk av folkdräkter i politiskt syfte är det en nationalism som utmärks av hat och misstro mot andra nationer snarare än kärlek till den egna nationen. Ett hat som är sprunget ur en rädsla och en osäkerhet kring den egna nationens identitet. Men enligt mig kan en kärlek till den egna nationen aldrig byggas utifrån hat mot andra nationer. Lika lite som du kan lära dig att älska dig själv genom att hata andra. För nog är väl denna vackra nation, med sina fel och brister, värd en äkta kärlek. Jag älskar i alla fall Sverige för allt vad det här landet är och för allt vad Sverige ger mig. Jag älskar Sverige för dess egen skull, inte för att jag hatar andra länder och folk. Så därför menar jag att tjat om rasism och annat trams i högsta grad har med den svenska nationaldagen att göra. För att den svenska nationalkänslan ska bli vän med sig själv behöver den onekligen terapi. Vi behöver nog samlas och prata med varandra om vad Sverige är för oss, om varför vi älskar landet vi bor i. Vi måste lära känna vår nation och känna trygghet i att vara svenskar. Då kan vi skapa en svensk nationalkänsla som inte bygger på hat eller misstro, utan som gör att vi tar in vår omvärld med öppna sinnen. Och det är väl precis vad vi gör här i Appladalen idag.
samlas och pratar om vad Sverige betyder för oss och för att uttrycka vår kärlek till det här landet som vi bor i. Så vi har kommit hit för att vi älskar Sverige, inte för att vi hatar andra länder eller nationaliteter. Så om man tänker efter så är det nog inte ett nationaldagsfirande som ni just deltar i som Bengt Jonsson leder. Det är en jättelik gruppterapi och jag är glad att ni vill delta i den. Så får jag avsluta med att utbringa ett fyrfaldigt leve för Sverige. Det lever. Hurra! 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 Tack!